Hej och välkomna till Manligheter. Idag tänkte jag tipsa om lite favoriter från L.L. Beans höstkatalog. L.L. Bean är ju en amerikansk östkustlegendar kan man säga. Postorderverksamhet och en stor butik i Freeport uppe i Maine. Gå in på manligheter.se och söker efter L.L. Bean så får ni se flera reportage från deras stora butik och historia om hur märket och tillverkningen kom till. Men idag tänkte jag tipsa om några av deras klassiska produkter som finns med i alla höstkataloger. Först och främst kan man inte undgå att nämna L.L. Bean utan att nämna deras norska fiskartröja. Den är tillverkad i Norge. Den har en väldigt fin marinblå färg i kombinerat med det här vita mönstret. Och det här har ju blivit någon form av preppy ikon kan man nästan säga. Och många svenska märken som till exempel Gant, Rugger har gjort liknande modeller. Men det är ingenting som går upp egentligen mot det här originalet. Passformen är ganska vid. Jag brukar ha medium, men i den här tröjan så har jag faktiskt small. Och jag tror många som köper den bör sizea ner. Gå ner en storlek helt enkelt. Men annars är det ett perfekt köp. $139. Kan låta så mycket pengar, men hur mycket tröja får man egentligen för 1000 kronor i den svenska handeln? Den här hade säkert kostat 2500 om den hade sålts i Sverige. Ett annat tips är L.L. Beans fina flanellskjortor. De tillverkas i Portugal. Flanellen håller ganska hög kvalitet, eller ja, mycket hög kvalitet. Och de har en fin, bra passform med bottom-down-krage och överlag rätta detaljer. Men det bästa med dem är faktiskt färgerna och mönstren. Det här är ett fint Blackwatch-mönster. Och det finns många andra klassiska mönster att välja mellan. Bra höstkorta, $49, går att köpa på deras hemsida. Ja, en bra investering helt enkelt. En liten accessoar som inte kostar så mycket pengar och kanske inte heller håller en hel livstid är ett par raggsockor. L.L. Beans raggsockor håller bra kvalitet, men framförallt de har helt rätt färg. De har en gråa, lite så här kritaktiga höstfärgen som jag tycker raggsockor ska ha. De prickar det verkligen perfekt. Mycket bra köp, $20. Ibland kostar de bara $10. Här kommer den då. Den kanske mest typiska av alla L.L. Bean-plagg, och det är i form av en sko. L.L. Bean Duck Hunting Boots. Varje gång jag har på mig den här så säger folk, oj vilka snygga skor. Man får någon kommentar, folk undrar vart man har köpt dem. Det är en snygg, fin fritidssko som passar till mesta sammanhang. Även om man är ut på stan när det regnar eller om man ska ut i skogen och göra någonting. Kommer i olika varianter, men just den här varianten tycker jag är den, ja, det är den mest ursprungliga och mest användbara också. Förra året så köpte jag en liten, de hade någon form av, vad heter det, jubileumsmodell. Och den är väldigt hög, visst ser den cool ut, men den har röd sula också. Men ja, jag vet inte hur användbar den är, jag har faktiskt inte använt den än så länge. Jag vet inte riktigt när den ska komma till pass. Så för att inte ni ska göra samma misstag, köp den här istället. $70 ungefär, kommer räcka hela livet. Så, det var tipsen från L.L. Beans höstkollektion.